I Norge inträffar varje år ett stort antal bilolyckor i farter på 50 km i timmen och däröver. Barn i bilen är extra utsatta och korrekt placering av barnstolen är därför mycket viktigt. Vi ska nu se vad som kan hända vid en frontalkollision när barnet sitter vänt framåt. Om barnet sitter vänt framåt vid en frontalkollision blir belastningen enorm på barnets axlar, nackparti och huvud. Dessa stora belastningar kan leda till bestående men och till och med till att barnet avlider. Om barnet istället sitter vänt bakåt vid en kollision fördelas trycket över större yta och belastningen på nacke och de inre organen blir mindre. Om barnet sitter vänt bakåt istället för framåt minskar risken för allvarlig skada och dödsfall med 90%. Barn bör därför sitta vänt bakåt tills det blir 4 år.